Lasciami un lavoro, le catene. Let's go.
3. Och då tar vi in hit nummer 4 och vi välkomnar in på dansgolvet par 160, 161, 162, 163, 164 och 165. Varsågoda, lycka till! Sen jag så lyssnar en otrolig dag.
nästa hit så ber vi att Bugg Senior ställer upp för sin kvalificeringsrunda. Bugg Senior. Men nu välkomnar vi på dansgolvet par 180, 181, 182, 183, 184 och 185. Varsågod då, lycka till! Vi kommer alldeles strax att dra igång med Bugg Senior, deras kvalificering.